Blå station är ett familjeföretag som ligger i södra Sverige, Skåne. Vi startade 1986 och jag och min bror, vi startade företaget tillsammans med vår pappa Börje Lindau. Och idén från början var att producera möbler som vi tyckte hade ett berättigande på marknaden. Blå stations design kanske präglas av konsekvens och ärlighet och attityd. För vi anser att en produkt inte är ny bara för att den är ny. Utan en ny produkt måste ha ett nytt förhållningssätt till antingen funktion, produktion, konstruktion, material eller... hållbarhet. Ja. Industriprocess. Och industriprocess. Det görs idag för många nya produkter bara för att marknaden kräver nya produkter. Vi är inte en av dem och vill aldrig vara. Det jag är mest stolt över med Blå station är att vi har fått en position på en väldigt stor marknad. En position där vi är som det där bra rock'n'rollbandet på Woodstockfestivalen som man måste gå och se. Och som man kan skryta om efteråt, att man faktiskt såg första gången där. När det hände. Och det är möjligt i vår bransch då stor är inte samma sak som bäst. Och liten är samma sak som sämst. Svensk design, nordisk design eller skandinavisk design mottags väldigt väl ute på den internationella marknaden för att man har byggt in ett förtroende i det varumärket eller det begreppet. Svensk design kanske har annan tyngd i sig än vad skandinavisk design har på grund av att vi jobbar väldigt mycket med hållbarhetsfrågor, kvalitet och ärlighet och funktionalitet. Och begreppet svensk design har faktiskt vuxit sig starkt de sista decennierna. Och jag tror många utomlands också tänker att svensk design made in Sweden. Och det är också det vi strävar efter, att till högsta möjliga mån jobba efter det. Hur bygger vi då vår exportmarknad? Vi har byggt det genom konsekvens, närvaro och uthållighet som de första byggstenarna. När man väl är där så är det ju relationsbygge. Export är inte ett dagsverk, det är ett livsverk.